länge vi inte åker på den här stenen så tror jag vi är lugna. Nej. Nej. Ska vi hålla på så här i 2 timmar? Nej, det här kommer, nej. Nu dör vi. Nej, håll i. Nej. Vilket håll ska man paddla mot då? Jag är redan blöt. Vad är det här? De där har redan klivit upp. En sten här. Vad händer nu? Herregud. Här fram. Alla andra har ju stannat där fram. Ja, det är vågor överallt. Vad är det? Nej. Det kommer vi de enda som kommer igen och så tappar vi bort. Höger. Nej, det är jag som är motor. Om vi går mitt mellan de där, vad är det där nu är? Det är trevligt. Sluta! Båten är full med vatten. Vart ska? Nej. Håll i er. Åh, herregud. Lukas, går det? Okej. Okay. Jag tror vi kommer klara oss. Nu dör vi. Varför är det så grunt här? Ja, men det går ju inte. Jag får solen i ögonen. Ja, men vi vill inte åka för nära berget. Eller väggen. Jag tror vi klarar oss. Om vi krockar nu, då går det fort. Nej, det här. Nej. Jag har min Gainomax med mig. Chokladen. Den här lilla chokladbiten. Det gjorde inte jag. Jag var smart att spara min. Nu vet jag inte vilken sida jag ska paddla. Skrämmer väl in på banan. Där, ja. Oh, nice. Bra. Tack. Vi kör ju så nära. Det är så grunt här. Varför kunde vi... Alltså... Tack. Nej, både och. Ja, men det är inte paddla på. Du paddlar ju på fel sida. Sådär, ja. Nu är vi förbi stenarna. Jaha, de själv. Ja, vi håller på att dö här. De kanske har fastnat. Vadå fel sida? Ja, skulle bromsa. Ja, men det är ett pokestopp. Nu åker vi baklänges. Nu åker vi in i väggarna. Jag hörde att någon sa till höger. Ska vi till vänster? Vart är vi på vägen? Ska vi ta vänster? Den här blir bra. Nej. Det här går ju bra. Vad händer nu? Nej. Ah, vi åker här emellan. Vi åker mellan här. Det ser lovande ut. Åh, nice. Nej. Vi åker på höger här. För det ser ju bra ut, eller hur? Och här är sten. Ja, vänster. Nej, nu. Det var en som kapsejs.
Vi åker inte där. Vi måste svänga. Så där går det bra. Ja, ah, nej. Det går bra. Vilket håll ska? Nej, men vad? Nej, nu. Dra inte kanten. Det går bra. Vad tycker du om det? Ja, vi åker lite med framåt. Vilka kossor? Ja, där, nej. Här tänker jag inte käka nu. Vart ska vi? Pappa, vi kan inte bromsa. Nej, det var ingen bra idé där. Inte det heller. Vänster, 2360. Det ser ju lovande ut. Jag pruttar. Dit ska vi inte, var det är. Så länge vi är på vänster sida. Nej, det här går inte. Nej, ja. Vi missade den där i alla fall, det är ju bra. Här är en, nej. Vi missade den. Ja, ah, nej, alls. Nej, men pappa, vi åker in i väggen. Pappa, kom för fan. Nej, nu åker vi baklänt. Ja, men, nej. Vad ser det ut som jag gör? Jag är utbildad zigzag entreprenör. Och det ser bra ut. Ja, vi är inte sist i alla fall. Nej. Ja, vi klarar oss. Det var ju trevligt. Nu är det inte roligt längre. Nu vill jag hem. Nej. Lever. Vi är de sista också nu. Han står bara där och fiskar. Håll i er. Tjenare. Fluga jag.